Ja, men då. Det är klart. Jag är säker på att jag kommer att bli så grej med. Så, kom igen. In. Välver. Kom upp. Upp. Oj. Ja, herregud. Det här har jag tagit. Du fick den upp nu. Nej då. Nej då. Nej, vänta. Ja. Varför hittade du det? Är du fan med? Hallå, nu fan med nu. Nej, jag vet. Jag kör snart. Nej, nej. Sen nu stör jag inte enkelt. Men du mår ju fan inte ens skjuta på en sån. Du förstår förresten det. Okej, kom. Du ber dig sen, den här bredden bara också förstår in i näsan. Jag förstår in i näsan dig. Jag förstår. Åh, fy fan.